Ja, här är Kifradion igen och vi har glädjen att komma med en bra nyhet nu. Backklippan Joni Liljeblad är klar för sin fjärde säsong i Kiruna IF. Trots sina enbart 24 år, det känns som du har spelat i 10 år i Kiruna. Man börjar bli nästan orolig att det försvinner lite då och då. Ja, tack. Ja, det är riktigt kul att fortsätta här. Ja, du, vad var det som fick dig att bestämma dig? Rent hockeymässigt är det nog bästa stället att spela i Kiruna. Ja. Men sen är ju fisk, jag tycker att fisk ska vara här ute, så det är där lite mer. Ja, och fiskeintresset är vida omtalat. Ja. Hur ser du på förra säsongen då? Ja, vi alla hade nog stora förväntningar inför förra säsongen. Vi hade jättebra laget på pappret. Men spelet började funka inte på riktigt. Så vi fick inte det rulla på rätt riktning. Så vi hade ganska svårt att göra mål. Och sen om vi inte gör mål så då blir det jobbigt. Ja, då hjälper det inte hur bra försvar man lämnar. Ja. Men nästa säsong då, hur ser du på den? Det blir ju 4 lag som går upp till kvalserien. Ja, men jag tycker att vi borde lägga med fokus på att bygga ett funkande spel istället för att snacka om kvalserien hela tiden. Så, ja, det är något. Det här stället, så då kan vi börja snacka om kvalserien. Jag tror om vi får spelet att funka så då har vi bra chans att komma dit. Och kanske upp till svenskan också. Ja, helt rätt. Sen har du väl följt med moderklubb lite grann också i vintras. Aulon Kärpät. Ja, det var riktigt kul att se deras säsong. De var helt överlägsna i grundserien. De gjorde nog poängrekord och vann serien. Sen, ja, de gick ju till finalen ganska lätt. Men i finalserien de låg under 3-1 i matchen. De kunde vända serien och vinna sista matchen. Ja, de vann i runda avgörande då. Matchen blev 0-0 då. Okej. Johan Mattiasson satt dit. Vinnade puck. Ja, han är väl lite känd i Sverige också. Ja, han var en sväng i Rögle. Ja, men du, det var jättekul att du skrev på så vi får se dig i snyggaste matchtröjan i ett år till.